Vill du hälsa Sveriges lärare någonting? Att ha en bra lärare kan förändra ett barns liv. Så fortsätt med det. Se barnen som unika individer och att fortsätta utveckla dem och göra dem så stora de bara kan bli utifrån sina förutsättningar. För den är super bra på. Så lycka till, kära ni. Jag vill egentligen säga tack. Jag tycker att läraryrket är så otroligt viktigt. Lärarna gör så bra jobb. Bästa, fantastiska människor. I ryggraden i det svenska samhället. Så stå på er och kämpa vidare. Och jag kommer göra allt jag kan för att hjälpa er. Världen är komplicerad, men också det finns mycket positiva uppgifter att göra. Och att ni röstar om både med kunskap och värderingar, det är oerhört viktigt. Och jag önskar er all lycka i ert viktiga arbete. Och kämpa för rätten att undervisa på det som ni verkligen är bra på, det som ni brinner för. Till alla svenska lärare, jag älskar er.